Sparpodden denna vecka har fokus på serieförvärvare alltså företag. vars affärsmodell är att köpa andra företag. Vad är fördelen med det? här? Hur funkar det? rent operationellt? Och Vad ska man tänka på som investerare? Detta red jag ut tillsammans med Jon Hyltner, förvaltare på Enter Fonder. Men innan vi kickar igång så vill jag påminna om Nordnet Live, årets event. Den 1 juni Där kommer vi gå igenom ämnen som kryptovalutor framtiden för spelbolagen, investmentbolag och mycket mycket mer. Det här vill du inte missa. Du anmäler dig på nordnet.se så ses vi den 1 juni. Men nu, nu ska vi snacka serieförvärvare. Sparpodden, ny vecka. Denna gång är det fokus företagsförvärv, mer bestämt serieförvärvare. Jag har Jon Hyltner, du är förvaltare på Enterfonder. Jag får säga välkommen tillbaka. Jag hade ju dig här för ett halvår sedan ungefär. Hur är mm. läget? Det är bra, förutom ett ryggskott som håller på att bli bättre. Men bortsett från det så är det kanon. Aj då, du kanske ser lite stel ut för de som kollar i bild då. Ja, precis. Jag är inte särskilt stel i vanliga fall, utan det är på grund av det. Ja, men vad skönt att veta. Men du, vi kommer ju prata om ett väldigt trevligt ämne, så det kanske mjukar, mjuknar upp det lite. Men företagsförvärvare, sådana här serieförvärvare. Alltså företag som har som affärsmodell att köpa andra företag. Det här är ju någonting som du gillar ganska mycket. eller hur? Mm, absolut. Och Du har en del i fonden. Ja, det har jag. Och varför gillar du serieförvärvare? Det är pålitlig vinsttillväxt. Det finns ju många av de här serieförvärvarna, som Lifco, Indutrade, Adtech med flera som år ut och år in levererar plus minus 15 vinst till växt. Och Över tid, med ränta på ränta, så blir det en enorm effekt på vinsterna. Ah. Man kan ju bara påminna, växer man vinsten 15 per år, så har du dubblat vinsten på fem år. Och Det här kan de här bolagen göra utan speciellt mycket hjälp från underliggande konjunktur och liknande. Utan Är det normal konjunktur, så fixar de det enkelt med sin förvärvsmodell, vilket, vilket är jätteattraktivt. Och så bra, Då har vi förutsättningarna varför man ska lyssna på det här avsnittet. Mm. Men Spontant så låter det då som att det där är ju perfekt. Det är ju bara så man ska göra. Varför gör inte alla så då? Kan man ju tänka sig. Men det finns ju lite. Det här med serieförvärv, då, alltså bolag som bara håller på och förvärvar. Finliret där är ju att hitta rätt företag att förvärva och sen så sen se till att ha rätt finansiering på förvärven så att inte när lågkonjunkturen kommer det spricker. Eller om man gör dåliga förvärv, du måste hela tiden hålla på och reparera och fixa. dem. Mm. Det är väl det som är då eh, färdigheten som skiljer de bra serieförvärvarna mot de mindre bra. För alla är ju inte bra. Nej, men absolut. Och det är olika risk i dem också. Jag tycker ju att de här etablerade, De exemplen jag nämnde nu, LIFCO och Indutrade med flera, är väldigt låg risk i. Sen har man ju nya som har kommit nu på senare år som finansierar mer av sina förvärv med missioner och är ännu mer aggressiva. Där är det lite högre risk. Men det viktigaste är att man har en grundbusiness som har bra kassaflöden. Och Så kan man belåna de kassaflödena. Och skulle det vara så att det blir svårare tider, svårt med finansiering, då kan vi pausa förvärvsaktiviteten en stund för att bygga sin balansräkning med de kassaflödena man har. Just det. Jag tänker så här, Ska vi börja lite med, för lyssnarna kanske förklara, vad är en serieförvärvare? För, för mig är ju det ett företag då som bara köper andra företag och låter dem sen vara ganska autonoma. Du vill inte hålla på och pilla i verksamhet integrera och annat sådär. Och det, det, I många fall kan det till och med vara ganska spridda branschsektorer. Det är väl typiskt serieförvärvare? Absolut. Eh, jag tror man kan vara serieförvärvare på olika sätt. Man kan konsolidera en bransch och vara inne och pilla lite mer. Då är det typ ett Instalco? Eh, precis. Embracer? Eh, ja, tidigare är. ett As As Abloj på, på ja. den tiden de växte fort. Eh, och, och, och förvärvade mycket. Men, de som är utpräglade serieförvärvare, om vi ska kalla dem det här nu för diskussionens skull, så är det de som köper i många olika branscher. Man har ingen, ingen plan på att integrera de här verksamheterna i någon annan verksamhet utan bolaget kommer ha samma bolagsnamn, samma ledning antagligen. Man sätter dit sitt eget folk i styrelsen. Men i övrigt så gör man inte så mycket med dem. Ja. Och, och grunden för att den strategin ska funka bra är att man köper bolag som är bra från början. Ja. Man, man köper inte turnaround-case som man måste lägga massa tid på för att fixa vilket är mycket högre risk, då- för det är ju möjligt att man inte riktigt klarar av det. Just det. Och är det bara... Den är ju den viktigaste, buy quality one, and you only cry once. Liksom. Ja. Men sen får inte priset vara för högt heller. Det måste ändå finnas någon form av rimlighet där. Och Det är det man ofta pratar om. det här- Arbitraget att mm. de köper ju onoterade företag ja. och de handlas kring 3–5, till 5, 6 kanske ja. ev ebit. Mm. De börsnoterade rörelsedrivande bolagen kan ju vara allt från 10 ev ebit upp till flera hundra ja. i multipel. Ja. Men det är också här kritiken ofta kommer in. Bara för att du köper någonting för multipel 5, sätter det sen på börsen i den här koncernstrukturen, mm. så får den en multipel på 15–20. till mm. Det är ju egentligen bara finansiell alkemi. Mm. Ja, det... det är ju inget värdeskapande så att säga. Nej Det kan man tycka och det är ju, kan man väl hålla med om till viss del. Ja. Men jag skulle säga att det viktigaste med den här strategin är att man driver vinsttillväxt. Och du kan driva vinsttillväxt mycket snabbare än, än marknaden i övrigt gör. Och du kan, du kan likställa den här, det här sättet att driva tillväxt jämfört med organisk tillväxt. Så om du har en verksamhet och investerar organiskt, då, då går det ju då, då lägger du investeringen i din egna verksamhet istället med att bygga en ny fabrik eller utveckla en ny produkt. med mera Men många av de här bolagen har, de har svårt att komma upp till en tillväxt som är över 10 per år. Det är inte jättemånga bolag som organiskt över en längre period kan takta på över 10 tillväxt organiskt. Det är väldigt få. Just det. Så istället för att ta de där 100 miljonerna, bredda rörelsen mm så kan du köpa ett annan, en annan rörelse, ett redan befintligt kassaflöde. Ja, Och den, risken, den strategin är ofta mycket lägre risk. För Du köper något som du vet redan fungerar. Jämfört med Jämfört Om du ska bredda det till ett, ett sidospår av din verksamhet som du inte är bäst på idag, utan du måste bli bäst på det för att det ska, ska flyga, då är det ofta en större risk. Och det går mycket långsammare. Framför allt. Just det. Men samtidigt kan man ju invända, de här bolagen som är otroligt kapitallätta och har enorm tillväxt, där, blir det ju, där kan du få en mycket högre vinsttillväxt om de lyckas med absolut. det. Ja, men det är ju inte alla som gör. Så. Nej. Och Nej. Jag, jag, jag gillar ju de här bolagen som kan växa vinsten helt organiskt på, ja. i, i hög takt. De gillar jag ju också. Ja. Men det är bra <laughs> att kanske ha diversifiering. så att säga. Ha lite olika. Absolut. Men om vi håller oss till serieförvärvarna. Då. Också en intressant diskussion är ju vad är skillnaden på dem och investmentbolag. För mm. Det påminner ju lite varandra att det är ett företag som äger och köper andra företag. Mm. Men Vad skulle du säga en skillnad på ett Indutrade, Lifco, Adtech versus Lator, mm. Ratos, Investor? Mm. Lator skulle jag säga är i mångt och mycket väldigt likt. Ja. Sen har man en investmentbolagsstruktur vilket gör redovisningen ser lite annorlunda ut. Och det gör att man man värderar dem på substansvärdet. Så Latour själva då tar upp värdet på tillgångarna som de har på sina, sin ono, sina onoterade innehav. Eh, och, och så får man då själv då bedöma ska man lägga en premie på det eller en, en rabatt. Medan de andra Indutrade och Lifco till exempel de redovisar sig som rena rörelsedrivande bolag. Där du ser en normal resultaträkning med försäljning, ebit och, och vinst per aktie. Och då värderar ju den verksamheten i sig då som på, på vinsterna, på p-tal och liknande. De, de konsoliderar allting ja. på ja. koncernnivå. Om Lifco äger två bolag, ett med en omsättning på 100 och ett med på 50, mm. så är Lifcos 150 i omsättning. Precis, de slår ihop det. Sen en annan skillnad, investmentbolag har ju i, i större utsträckning minoritetsposter i bolag. Så att de äger inte 100 utan de äger 20 här och 30 där och, och så vidare. Och, och är kanske inte alltid eh, lika drivande då som ett eh, Lifco som kommer äga 100 eller 80 men, men tillräckligt i alla fall mycket för att eh, ha full, fullt bestämmande över bolaget och driva agendan om de vill. och de kommer att kontrollerar styrelseposterna. och Det gör inte alltid investmentbolagen som kan eh, i, i vissa fall ta ett Kinevik, kan ha, ha, ha Mindre minoritetsposter onoterat för att man ser en ordentlig uppsida. Men man är mm. kanske inte den ägaren som driver agendan, utan snarare att de ser på det som en jätteintressant investering som ja, en annan portföljförvaltare som, som jag eller någon av mina kollegor i branschen. just det så att Ett investmentbolag är ju mer investerare. De liksom hittar aktier som de tror på, mm. köper, kan även sälja. Medan de här serieförvärvarna de är mer entreprenörer, köper företag, integrerar eller behåller dem i koncernen. Mm. De kan få vara autonoma, men ser det mer som det kassaflödet, rörelsen, ska ja. räkna till helheten. Ja, och de är mycket mer operationella ja. i, i sitt tänk också, skulle jag... Sen, sen är det, ju sådär, det finns ju det inte en perfekt förklaring. Ett Ratos kallar många investmentbolag, men de själva gör inte det. Nej. De köper företag, äger många av dem, men ja. ibland säljer också. Ja. Sen eh, är det också ju Om man kollar de här serieförvärvarna, det finns ju lite olika storlek på dem. Eh, Indutrade och Lifco det är ju de absolut största. De börjar ju närma sig 100 miljarder i börsvärde. Mm. Sen har man ju de här lite medelstora. Vitec är populära, eh, med lagerkrans eh, som är ju kanske mellan 5–20 miljarder. Och Sen har man de här ganska nya, då, Idun Industries mm. som börsnoteras. Stockvik, Technion, mm. som är under miljarden till och med. Mm. Hur resonerar du där? Vilka, hur, för De större har ju lite mer beprövad modell. Indutrade de, mm. de har ju närmare 200 eller 140 bolag. Mm i portföljen. Mm. Lastar på 6-8 nya varje år. Medan de här lite mindre, uppenbarligen, de, de är ju bara på 20-30 mm. än så länge. Kanske bara har köper en till 5 per år. Mm. Hur tänker du där? De mindre har kanske mer tillväxtpotential, men inte beprövat. De större är beprövad, men de måste göra mycket större förvärv. Mm. Finns det en större risk i det där kanske? Det är... Det som man alltid har frågat sig kring Indutrade och Lifco, de som är lite större, det är ju hur länge kan den här förvärvsmaskinen hålla på? För en viktig sak att tänka på är att de billiga förvärven gör du nästan uteslutande bolag som omsätter mindre än 500 miljoner. För när du kommer till en gräns på ungefär 500 miljoner kommer private equity-spelare, andra börsbolag och, och fler intressenter vara intresserade. Och Det driver upp priset. Yes. Så du behöver röra dig i det här spannet. Omsättning 100, kanske 200-300 miljoner för att kunna köpa på de här multiplarna som är då, som du nämnde innan, mellan 3 till 6 gånger ebit. Eh, och det, och det är jätteviktigt för att kunna få köpa den här, den här tillväxten billigt. Eh, mm. och då blir det... Ju större du blir, eh, då måste du göra väldigt många förvärv. Ja. Och, och det är det som är utmaningen för de stora. Hittills har de lyckats väldigt bra genom att fler personer i koncernen får göra förvärven. Så man har delat upp affärsområden där fler av de affärsområdescheferna driver hela förvärvsprocesser. Så du har som mini Livkos och mini-Indutrades ute i koncernen som gör samma sak, som har blivit skolade i samma tänk. Vad är det för bolag vi är ute efter? Och då får de en skala på sin förvärvsmaskin. För balansräkningsmässigt och kassaflödesmässigt så har de ju en möjlighet att förvärva 15 procents vinsttillväxt i väldigt, väldigt många år. I 20-30 år till åtminstone. På vilket sätt baserar du det? Hur, hur ser du det på balansräkningen? Ja, men om du räknar på, om, om man ser eh, att de har, vi tar ett fiktivt exempel ja. som är lätt att räkna på. Du omsätter en miljard, du har 10 marginal, så är du 100 miljoner i rörelseresultat. Ja. Så, så har du cirka 100 procents så Hela resultatet blir eh, kassaflöde. Just det. Då har du ungefär 100 miljoner att förvärva eh, hela tiden utan att öka din skuldsättning. Mm. Och Köper du då ett bolag som är 10 stort, som dig själv, eller adderar du 10 tillväxt, då, då köper du ett bolag som omsätter 100 miljoner med 10 miljoner i ebit och 10 miljoner i kassaflöde. Då, då kommer det fria kassaflödet du har i princip täcka det förvärvet. Ja, just det. Och då har du adderat 10 och, de, och då köper du kassaflöde också. Så, Just det. Ja. så, så du, kommer, du kommer kunna köpa lite mer än 10 om kassaflödesprofilen ser ut som, som den gör. Så det är kassan, kassaflöden som finansierar de nya förvärven? Kort och gott. Kassaflöden och skuld. Sen ska man också tänka på att när du ser på balansräkningen, så det, det är de flesta bankerna kollar på, det är nettoskulden i förhållande till ebitda. Ja. Eh, som är ett, ett, ett typ av kassaflödesmått från resultaträkningen. Och eh, de här bolagen har eh, två gånger eh, skuldsättning är helt okej okay för de här bolagen. De kan lätt gå upp till 3,5 i korta perioder om de vill vara lite mer aktiva. Men så länge det ratiot bibehåller sig så är bankerna glada. Så den skuldsättningen kan de ha löpande. Ja, Men när det. de växer sin, sin eh, verksamhet, då, då blir ebitda hela tiden större. Så skuld, du kan växa skulden hela tiden eh, när, när du rullar åren framåt. Ja. Och nu kommer vi in på det lite intressanta, då, hur man löser den här finansieringen. För Där är det lite olika. En del väljer bara kassa, inte jobba med skuld. De är väl relativt få som mm. går den vägen. De flesta har väl lite skuld. En del har mycket mer skuld mm. och har kanske också någon säljarevers på mm. det. där Alltså att säljaren, entreprenören som startar ja. bolaget, får betalt om en till fem år. Ja. Och Sen finns det ju de som även gör nyemission. Mm. Då späder du ju ut befintliga aktieägare ja. för att finansiera det. Om vi börjar med den då, nyemission. Mm. Den får man väl ändå säga är lite av ett risky way to go. Du liksom tar in nytt kapital, späder ut befintliga. Kan du göra det, kan du skala upp snabbt. Mm. Men det kan ju bli på bekostnad av att du spär ut. Eh, absolut. Det är väl framförallt att man spär ut befintliga ägare. Eh, sen gör du det. Eh, och och skapar en högre vinsttillväxttakt så kommer alla gynnas av det ändå likt det Embracer har gjort. Ja. Det som är risk är väl om man behöver de här nya pengarna även för den underliggande verksamheten. Alltså att man är beroende av det. Mm. Och om man använder förvärven lite förtäckt för att täcka hål i kassaflödet i övrigt Ah. Annars är det egentligen lägre risk eh, balansräkningsmässigt om du tar in nya pengar, för då kommer du hålla din skuldsättning på en lägre nivå och, och, och betala mer med, med cash. helt enkelt. I mean, Fair point, you. men jag bara tänker, det finns ju några såna här bolag genom åren som har försökt profilera sin egna aktie som eh, ett betalningsmedel som de använder. Ah. jag tänker att Det kan ju vara en vansklig strategi. Det kan ju funka, Embracer funkar ju fantastiskt. Mm. I. Och Det kan ju finnas alla anledningar att kanske göra nya nyemissioner för att även ge säljaren mm. en delägandeskap i samband med förvärven. Och så där. Men det känns som att de som lyckas med serieförvärveri är de som har liksom den fina balansen däremellan. Att de inte bara har en utstakad väg att förvärva. Utan det beror lite på, beroende på hur organiskt de redan befintliga bolagen mår. Mm. Behöver de kapitaltillförsel eller är de självgående? Mm. Och sen den här utspädningen då och skuldsättningen, hur den jobbas. Eh, ja, jag vet inte. Det, det bara känns som att det här när, när de bara använder sin egna aktie mm. och att den ha, är, blir betalningsmedlet. Mm. Eh, det, det kan ju vara lite vanskligt. Jag, jag bara tänker på det här, The Marketing Group som var för några år sedan, mm. som var väldigt, nu, nu var ju den en ren scam i princip. Mm. Eh, och där blev det väldigt fel. Mm. Så att, ja, jag vet inte. Nej men det är det som... Det som eh, om, man, om man har det som sin underliggande strategi, då kräver du att... Eh, alltså att göra nyemission och betala stor del av köpet med sin egen aktie. Då bygger det på att de som man köper också vill ha ens aktie. Och då är man, den strategin blir lite mer utsatt då för sentimentet kring aktien. Om, om du har en aktie som är volatil och tappar i, i, i värde, då kan du få massa missnöjda ägare istället. Ja. Tanken med att betala en viss del med egna aktier är ju för att skapa ett incitament så att alla känner att man, man jobbar åt samma håll. Alla gynnas av att aktien går bra och, och får en, en gruppkänsla trots att bolagen kanske är lite... lite driver, driver sin egen agenda ändå. Ja, just det. Mm. Men de här traditionella vi har i Sverige har ju till största delen... eller de här Indutrade, och Lifco och Adtech som vi pratade om har ju inte använt så mycket egna aktier. Utan de har ju primärt köpt hela bolagen. Ja. Det, de, det det finns lite olika varianter på är ju, är ju om man använder earnouts eller inte. Alltså tilläggsköpeskillingar. Där du köper bolaget idag och betalar 100 och sen når de sin resultatprognos om tre år. Då betalar du 30 till kanske. Ja, ah, just det. Och, och det är ju ett sätt att få bolagen att vara engagerade. Fortfarande. Engagera det och framförallt om man är rädd att, se att en vd som är, är 60 och man räknar med att den personen går i, i pension. Eh, så vill man att den personen är motiverad under de här tre åren för att eh, då kunna få sin extra köpeskilling. Under den perioden så ska man ha löst successionen med en, en ny vd. Och det, och det är jättevanligt. De flesta använder det, eh, men, men inte alla. Och det finns ju nackdelar med det också. För det finns en risk att den här tidigare vi, eller tidigare ägaren då är så fokuserad på sin tilläggsköp och att man kanske inte optimerar verksamheten ja. för för det långsiktiga, utan man ser till att ja, men fan, den här investeringen jag är sugen på nu, den är jättebra om fem år, men då har min urnout gått ut. Så då det för det. tar man det kortsiktiga före. Ja, men de här som har gjort det här i många år. De vet ju hur det här funkar, så de har ju mekanismer i, sin, i sina setups så att man inte går på de nitarna. Men Du som investerare då i de här förvärvsmaskinerna... För du har ju en gäng i, i din fond. Mm. Hur väl kan du analysera alla de här underliggande förvärven? Om, om du har ett lagerkrans i din mm. portfölj, har du koll på alla de förvärven de gör? eller litar du på deras förmåga, och ser till att de... Och liksom Utvärdera Lifco lite mer över tiden. Har mm. de ökat omsättningen i den takten? Så hur, hur ser du på det som ett investeringsalternativ? Eh, mitt sätt är ju att eh, Väldigt mycket att kolla på historiken. Ja. Eh, hur, har, hur mycket har de drivit tillväxten via förvärv historiskt? Har de gått på några nitar som man märker i, i resultat och kassaflöde? Eh, och, och, och sen lyssna och prata med bolaget så man förstår lite hur de tänker. Och rimmar det där väldigt väl, så siffrorna stämmer med det de säger, så får jag väldigt stor tillit till att de kommande förvärven eh, kommer vara eh, lyckosamma också i nio fall av tio ja. och, och driva en bra utveckling framåt. Och det gör ju att, de, att de nya bolagen som kommer in, eh, har man som investerare, det är en större osäkerhet bara för att man, man känner dem inte lika länge. Man har inte, man har inte samma historik med dem. Eh, men det får man leva med. just det och, och När då börjar du märka att det här inte längre är en lika effektiv förvärvsmaskin? Är det när det börjar krackelera lite i de bolagen som befinner sig i portföljen? Den organiska omsättningen kanske inte ens existerar, utan den är negativ. Eller är det värderingen? Ev ebit på förvärvsbolaget nu, koncernen har gått upp till 25, 30, 40. Ja, men... om, om vi börjar med den organ, organiska kanske? Ja, jag, jag börjar med det sista för jag, okay, ja, ja. För, för den sista. Det är något som man kan se, för i regel kan du tracka. Du, man får en pressrelease och så ser man vilken multipel de betalar. Ja. Och, och Är det något som börjar dra iväg, då har man ju något att eh, fråga om. Och Då gäller det att, att, att det finns bra svar på det. Så Där kan man få en varningsklocka om de tappar disciplinen och börjar betala för mycket för att man lyckas inte hitta de här objekten. Det är ju något, något som är antagligen är ganska svårt, det är att hitta rätt objekt till rätt pris. Ja. Eh, det, det är en skillnad idag jämfört med eh, 10-15 år sedan. när det, var det är svårare idag att hitta en affär utan att det är en mäklare emellan. Är det en mäklare emellan, då blir det ofta budgivning, för den mäklaren visar upp det här bolaget för flera potentiella köpare. Ja. Så, så, och Det är något som de flesta slår sig för bröstet med att ja, men vi gör väldigt mycket affärer utan mäklare. Med relationer som de har byggt upp själva. Mm. Så, så, men den, det är jätteviktigt att vara uppmärksam på vad de betalar så att ja. den discipl, disciplinen inte försvinner. Men annars på den organiska delen, så det är ju sällan som man får siffror på på underliggande bolag utan ofta har det indelat i en, en rad affärsområden som i sin tur kan bestå av 30-40 bolag. Så den, den insynen är, är låg. Mm. Så det man märker är ju på gruppnivå om organisk tillväxt sakar efter. Man märkte i, i lagerkrans under ganska många år som organisk tillväxt betydligt sämre än för de andra. Däremot så lyfter de marginalerna. och, och då visade det sig att de höll på att fokusera om många av deras bolag som de hade med sig sedan eh, historien, kan man säga. Mm. Där deras, deras, De dotterbolagens affärer hade tappat lite och då ville de fokusera om dem med att släppa lågmarginal-business som var lite mer commodity likt och, och gå mot ett utbud som är mer... Med, med högre kvalitet där du kan få högre ma marginaler. Och, och Det gjorde att försäljningen då tappar de försäljning, men det var ju medvetet. Ah, och så lyfter de marginalen. Och sen när de nu då kommer in i ett läge där de har en, en, en portfölj med bolag som har ett bättre erbjudande då kommer den tillväxten som kommer också komma med bättre marginal. Just Det För det är ju det intressanta i de här... I de mindre så är det fortfarande ett ganska oskrivet blad. De har mm. inte hunnit förvärva under så många år. Adtech eller Indutrade som har ju flera decennier och mm. har hunnit förvärva ganska många. Mm. Och där en del av de där är väldigt nischade bolag. Gör någon liksom mm. liten kapningsgrej här och var, oh. en liten plastbit där. Mm. Så super, super nischat. Inte särskilt sexigt, inte mycket tillväxt, inte mycket mer än så. Och en del av de där måste ju gå ur tiden ibland. tänker mm. jag. Då, då blir det upp till den här serieförvärvaren att börja mixtra lite ja. i gå in i bolagen och försöka vara en aktiv ja. ägare. Precis. Eh, och det, antar att de är stora nog då, att kunna börja bygga, stafa upp på koncernnivå mm. Duktig personal som kan göra det här, antar jag. För mm. de här mindre har ju inte det fokuset än. De ska bara hitta nya. Ofta så... Ofta så ja, du menar de mindre förvärvande Exakt. bolagen? Ja. Eh, de som gör de det bra så ska de ju ha det fokuset från början. Ah, okay. eh, och det... är de, de, eh, jag, jag tror att det här styrelsearbetet är jätteviktigt. Och man, kan, man tänker att de här bolagen är autonoma och så. Men, men det här är ju ett sätt att styra en koncern. Att du har folk i styrelsen jobba och jobbar därigenom. Jag tror det är ett väldigt bra sätt för det här dagliga affärsdrivande beslutet eh, är, eh, det, det lämnar man till ganska stor del till, till vdn. Men sen är det frågor som, vad ska det här bolaget göra? Bolta om förvärv? Hur ska man allokera sitt kapital? Där är styrelsen med och, och, och driver som på vilket annat bolag som helst. Det är bara att det är, det är många fler styrelser. Men där, där kan man få en väldigt stor inverkan på att bolagen rör sig i rätt riktning. Och då, där kan det vara, om det är ett bolag då som, som du nämnde, då, börjar tappa sin edge. Något av de här dotterbolagens affär börjar bli lite förlegad. Det ska ju styrelsen se och kanske var, ha lättare för äh, att, att, att styra den vdn i den riktningen att det är en gamla daling här, ja men det är ingen som vill ha den längre. Nu får du hitta något annat för, för de här säljarna att sälja. Eller vad det nu kan vara. Ja. Äh, och, och, de flesta har ju gjort det väldigt bra. Äh, så att de här underliggande bolagen rör sig vidare. Så att man ner i varje enhet har rätt typ av kapitalbindning för mm. att få den eh, avkastning på bundet kapital man behöver. Ja. Jag kan ta ett exempel. Jag brukar använda det när eh, Lifco som ett exempel som jag tror gör det här kanske bäst i klassen. Men eh, om de köper ett bolag eh, som säger att är ett familjedrivet mm. bolag. Det som är ganska vanligt. Det finns två saker som är väldigt vanliga. En sak som alla gör det är att familjebolagen, eh, de har ofta alldeles för mycket lager. Mm. Så Det kan man genom att bara Eh, basics, ja, förläng betaltiden där lite grann. Se till att eh, du får snabbare betalt från de kunderna. Eh, jobba med din, din, inköp, din inköp så här. Eh, inte säga åt dem hur de ska göra, men att de kanske bara visar upp det. För. Ja, vi har ett bolag i exakt samma bransch. Du binder 20 procent av försäljningen i, i rörskapital men de har bara 10. Mm. Så kanske de till och med pratar med varandra och, och ja, får hjälp om hur man gör. Men, så rörelsekapitalet går oftast ner. Men sen kan man jobba med prissättning. Och ett familjebolag kanske är så rädd att förlora en kund som är jätteviktig för dem och, och vågar inte höja priset ordentligt. Men då kan Lifco i det här fallet gå in via styrelsen att Nej, men nu, du har inte höjt priserna på de här produkterna ordentligt på, på tio år. Vi har sett liknande, liknande bolag som har höjt med, med 4-5 procent varje år. Så nu, nu höjer vi 20 procent. Och då vågar de göra det. För att de vet ju ändå att allt står och faller inte med dem. Och Att höja pris är otroligt effektivt. För dels Prishöjningen går rakt ner på sista raden. Det tarvar inga ökade kostnader. Så när de går igenom framgångsrikt så blir det en enorm vinstboost. Men det, ger också ett, det är också ett kvitto på vilka av dina produkter är bra är så pass bra att du kan höja priset ordentligt och kunderna kommer fortsätta köpa. Och vilka produkter som du har är inte fullt lika bra. Ah, så Då kan det. man styra också sin verksamhet. att ja, men Där det gick att höja priset där kan du också satsa lite mer resurser, för det är där du är stark. och Satsa på dina styrkor och kanske lägga det här där du, där du inte har samma konkurrenskraft, lite åt sidan. just det och De behöver inte heller känna samma oro, för att nu är de en del av en he större helhet. Det finns kanske lite mer finansiella muskler. Att våga göra satsningar Att Vdn har ju sålt sitt bolag ja. Så är ju, är ju klar eh, ekonomiskt för ja. sin egen del och, och kommer antagligen drivas mer av att, eh, en kärlek för bolaget. som man har byggt upp och, och liknande Men då ändå våga, våga ta beslut på ett litet annat sätt. Men Hur duktiga är de här stora serieförvärvarna? Det? det finns ju inte så mycket organisk omsättningstillväxt eller vinstskapande att tala om? Eller hur, hur brukar det se ut? Du som ändå har bättre koll på bolagen. De här som alltså, är inom industri, de har historiskt växt ungefär som industriproduktionen, runt 4 per år. Ja. Så som allmän konjunktur. Men det är också lite tanken, för det är... Du får väldigt stabila kassaflöden med de här, de här långsamt växande bolagen. Så i det här fallet är det, de har de ganska bra dynamik. Ah, okay, det, ja. det, du vet vad du får. Närmsta fem åren så har du det här kassaflödet och så kan du använda det till att köpa nya bolag. Ja. Så snabbväxande bolag är ofta de här bolagen inte intresserade av. För om du har något som växer 25-30 procent per år, då är det något som i, i, i nästan alla fall det är inte uthålligt. Utan de kommer någon gång nå en punkt när, när de tappar mycket. Och Då måste de allokera om den här affären och, och, och dimensionera om den. Och vilket är svårt. Just Det Det jag egentligen var ute efter är... Man kanske missar det här i, till, eller i omsättningen. För det, När de kommer in sen och blir en del av Lifco mm. är det ju kanske på marginalen de jobbar mm. mer än att höja omsättningen. Ja. Och det, det, det är den... Det värdeskapandet som sker i Lifco-koncernen med de här, mm. att man prissätter, eh, pressar vissa kunder ja. och så där. Ja, då är jag med vad du, vad du är ute efter. Ja, och Där är det lite olika hur, hur duktiga de är. Eh, Lifco och kanske är ju de som eh, enligt min bedömning i alla fall, alla har varit bäst på att lyfta marginalerna ja. på de bolagen de, de uh, köper. Så att de förbättrar dem lönsamhetsmässigt. Eh, de övriga är, är, lite, är det svårare att se att Indutrade adtech eh, har haft ganska stabila marginaler. Så där är det svårt att se att de har förbättrat dem så mycket lönsamhetsmässigt. Ja. Sen behöver de inte förbättra. Dem. Det räcker med att det är status quo så kommer ja. maskineriet fortfarande funka. Så är det ju. Men det finns ju... Det är ju trevligt för aktieägare i ja, förvärvsbolaget ja. om de kan även ge den marginalförbättringen. De jo. köper någonting med hög bruttomarginal och så kan man driva upp rörelsemarginalen lite. Ja, absolut. Vilka... Såna här serieförvärvare har inte riktigt fått det, det output. Eh, finns det några som är mindre sådär lyckade över tiden eller kan det komma perioder? där alla de där är lite... För jag menar, Både Lifco och Indutrade, Indutrade har ju haft perioder med mer tillväxt och med mer, mindre tillväxt i aktiekursen. Pratar jag om då. Mm. Men vilka, när, när lyckas man inte med det? så att säga? När Finns det några sådana bolag som har varit mindre framgångsrika? Ja, du har ju ett bra exempel i det bolag som tidigare hette BB Tools. Du har ju från början Bergman och Beving som har gjort många avknoppningar. Första avknoppningen var ju i, i BB Tools, Adtech och Lagerkrans. Där Adtech hade teknikhandelsbolag kan man säga. Så det gick jättebra. Lagerkrans var då en elektronikdistributör eh, kan man säga. Med mycket låg marginal business. Eh, Jörgen Wig, som blev VD där ställde ju om hela den affären till att utveckla den till att köpa nischade eh, produktbolag istället. Mm. Som nu har jättehög marginal. Eh, men sen hade man då BB Tools som eh, var en, en grossistkedja som sålde till olika järnhandlare. Och Där hade man en, en förvärvsagenda som var eh, driven av, jag tror det var McKinsey-konsulter. Men, men det var en helt konsultdriven strategi som utgick från den här grossisten eh, och att man skulle få inköpssynergier och sen köpa, konsolidera hela järnhandelsmarknaden, framförallt i Sverige. Ah, okay, yeah. Och, och Där gick man totalt i diket, eh, för man fick inte... Jag, jag tror att de här konsulterna hade inte riktigt koll på att järnhandlaren i, i Linköping och i Arboga och i Norrköping de funkar på olika sätt. Ja. Och hade inte riktigt förstått att, att den här världen funkar inte som ett Excel. spreadsheet För, för det, det är ju den smaskigaste tanken. Jag kan tänka mig att de flesta serieförvärvarna har någon gång- bara så här, tänk om vi bara så här, kan- centralisera inköp mm. eller centralisera något ja. form av affärssystem. Vad mycket vi skulle kunna spara genom att slippa att varje liten enhet behöver betala för den här... Ja, vad nu är. Men, men gör man det och tummar på vad kunderna vill ha, då kommer det inte. funka ja, och Här var det ett jätteintegrationsprojekt ja. där, där, där man skulle slå ihop det som var tidigare en kund-leverantör-relation till att bli ett bolag men fortfarande få alla att fortsätta vara kommersiella. Men det Resultatet blev att man, man från huvudkontorets sida bestämde vad, vad folk skulle göra på ganska detaljnivå. Vilka produkter, vilket sortiment man skulle ha. Trots att de som var ute och sålde kände ju antagligen att ja, men det här sortimentet de prackar på oss nu, det vill inte kunden ha. De vill köpa det här. Och så tappar de sugen. Och, och det var ju en surdeg som pågick i massa år. Otroligt svårt att, att lösa upp den knuten. Men, men varför lyckas inte de, men ett Nibe kan lyckas med bara liksom värmepumps och, och närliggande bransch? Eller ett ja. Instalco som liksom har sin nisch? Ja. Och centralstyr det lite ändå och har lite ja. fokus och försöker integrera och hitta synergier? Om man tar Instalco eh, så är det till exempel, de har ju en väldigt decentraliserad struktur, eh, men får ändå lätta synergier. För att eftersom de köper i samma bransch, det är, är elektriker och rörmokare till stor del. Eh, och de, alla de köper in från Dal eller Alcell Så då kan de bara samordna ett inköpskontrakt. Och helt ja. hips, och hips och den här lilla Elfirman i, i Västerås som omsätter 30 miljoner om året får helt plötsligt ingå i en koncern som har inköp på miljarder. Ah, okay. Och då får man, utan att man gör någonting, förutom att ingå i en koncern, det enda man gör, så får man kanske 30% billigare ja. inköp. För de kommer inte säga att nu måste köpa in den här, Nej. utan ni är fortfarande inte vad du vill, och, men, ja. men nu tillhör ni oss och då får ni 30% rabatt. Ah, okay. <laughs> I princip. Ja. Och likadant gör BRF, eh, på kylgrossisten BRF. Ja. Och, och, och De finns ju globalt, men det är så stora leverantörer där så då har de då globala eller kanske regionala inköpsavtal. Som också, utan att störa verksamheten så får man enkla synergier. och De är ju kanon att ta. Det, det ska ju alla göra. Det är en, ja. en no-brainer. Ja. Men när du ska ändra hur någon jobbar så är det mycket större risk och mycket större risk att man går i diket. Just det. Så Det är den man behöver som investerare ha lite utkik efter. Hur mycket låter de vara autonoma? Och mm. Vilka fördelar finns det med koncernen? Mm. Utan att de är inne pillar för mycket i detalj. Mm. Eh, jag tänker lite sådana här bara praktiska delar som uppstår vid förvärv. Goodwill till mm. exempel. Eh, hur mycket kollar du på sånt? Hur mycket brukar uppstå? Behöver de göra avskrivningar? Eller nedskrivningar. Det är inte, mm. eh, inte kassaflödespåverkande, men kan ändå slå på resultat. Ganska många, det, det uppstår alltid goodwill, mycket ja. goodwill. Eh, egna kapitalet i de här bolagen är ju lågt värderat. För det, det är ett privat bolag, de värderar inte upp det. och Investeringarna du gör i, i maskiner och liknande, det, de skrivs ju av på 5-10 år. Så, så ofta är det väldigt litet kapital i bolaget. Så det är naturligt att det blir väldigt mycket goodwill. Och då, eh, många av de här väljer att de, eller de allokerar en del av det som skulle kunna vara goodwill, kanske hälften på immateriella tillgångar som man skriver av eh, på, på fem år. Ah, okay. eh, men de är inte kassaflödespåverkande. Eh, så, men det gör att balansräkningen inte blåser upp med för mycket goodwill. Och Det här är lite kutym hos typ lagerklans och och, och liknande. Ja, de gör ungefär likadant ja. eh, allihopa. Och, och Det som vi i marknaden tittar på är ju resultatet före de här förvärvsrelaterade avskrivningarna. Ja. För de är inte kassaflödespåverkande och kassaflödet är det viktigaste. Ja. Så det, det är så jag ser på det hela. Och Goodwill är ju, det är ju ett problem när du har verksamheter som går dåligt. Så du behöver göra stora nedskrivningar som gör att ditt egna kapital kanske blir negativt. Och man till och med vill att aktieägarna ska gå och putta in mer kapital, och så blir ägarna utspädda. och, oh. och, och så vidare. Ja, för Ofta behöver du göra den nedskrivningen- mm. nedskrivningen av goodwill i mm. samband med att organisk organiska omsättningen tappar. Ja. Så att det blir nästan lite dubbelnock ja. i resultaträkningen. Ja. Sen är det antagligen massas mini nedskrivningar av goodwill löpande i de här ja. bolagen, som vi inte ser. riktigt- för, de, det är någon liten enhet som, man, som går lite dåligt. som Revisorn tycker att det här bär inte sitt, sitt goodwill, kanske, ja. och så tar de den löpande. Men. Men så det du kollar på är lite högre upp i resultaträkningen? EBITDA? EBITDA e tycker jag. E e vanliga tycker jag är jätteviktigt. E det är lika mycket kostnad som andra. E ja. Även om, framförallt riskkapital gillar jag att titta på. EBITDA, som är lite närmare kassaflödet. Men eh, Avskrivningar är ju eh, ofta närliggande investeringarna ja. som krävs att driva verksamheten framåt. så Det är en kostnad som är jätteviktig att tänka på, ja. för, för egen del. I alla fall. Ja. Ett, ett begrepp som dyker upp ofta i samband med det här är proforma. Mm. Om man nu läser liksom kvartalsrapporterna, och liknande mm. kan vi inte bara förklara vad, vad innebär det så att man som investerare förstår? ja Proforma är att om du har gjort ett förvärv, så när du slår ihop resultatet för din egen verksamhet från början och sen adderar du förvärvet. Som om du hade ägt det hela året, ja. senaste 12 månaderna, så får du ett proforma-resultat. För Det hjälper ju oss investerare att få ett hum om hur kommer ja. det kommer se ut framåt. Givet att allting fortsätter som det ska. Ja. Men vilka, vilka av de här serieförvärvarna har du, gillar du mindre? Om det, liksom, det finns ju ganska många. Det finns ju ett 20-30-tal mm på börsen så där. Finns det några av de här större som du inte har i portföljen? Jag har inte Volati, där de över tid... De har haft en, en, en strategi att driva bolagen lite mer ja. och, och köpa lite mer bolag som inte har samma kvalitet och behöver förbättras, och har inte fullt ut lyckats med det. det är en svårare strategi, helt ja. enkelt. Så den har jag undvikit. AQ Group tycker jag för dålig lönsamhet och kassaflöde för att den, man helt troligt ska kunna tänka sig att de, de kommer kunna göra samma resultat som de här andra som har okay. lägre kapitalbindning och högre marginaler. Eh, och så, är det, det är liksom just den sektorn, branschen de har nischat in sig på, som är mindre lönsam? Nej, det är egentligen ingen är sektor eller bransch. Det är bara de bolagen som ah, okay. ingår. Ja. Eh, I samma bransch så kan det, det ha, lite för olönsamma förvärv? Ja, för låga marginaler och den ja. basbusinessen de har har inte riktigt eh, tillräckligt okay. bra lönsamhet. Och sen har jag faktiskt jag har sett på siffrorna och sen har jag sen inte grävt djupare i varför det är som det är. Utan jag har fokuserat på det som har bättre lönsamhet idag. Då. Ja, ah, okay. Eh, så, och det är lite så jag jobbar, att jag vill att siffrorna ska, ska vara bra eh, redan idag. Ja. Men vi, vi har pratat en del om de här stora, Lifco Indutrade och, mm. och Lagercrantz, men de mindre då? Typ Idun Industries, har ja. du i portföljen också? Idun eh, har jag, försöker få in. Ja. Eh, För där är, alltså, nu pratar vi börsvärde under miljarden. Till ja, precis. De är ju det är väl strax över miljarden nu. Faktiskt. Ah, nu kanske det är ja, ah, det. För bara börsnotering för en månad sedan eller två? Ett litet bolag och, och Proforma. Då. Jag tror de omsätter 800 miljoner eller något liknande. Okay, ja. men, men det är lite kul. Ja, det, det är en riskkapitalist sedan tidigare från Nordic Capital tror jag, som har drivit den, den, det bolaget. Ja. Och jag tycker det är intressant för man kommer från en bransch som är väldigt lönsam i ett vis med att vara i, i inom riskkapital. Men han valde då av någon anledning att uh, vilja göra det här uh, på ett lite annat sätt med ett långsiktigt ägande och har ganska snart fått upp en, en grupp som har st ganska stabila, bra marginaler bra kassaflöden. Och har ju nu annonserat förvärv här i, i, i nyligen som i, i sig deras tror jag, var 40 procent på, på ebit uh, om man jämför med förra året. Så, så där... Uh, Apropå att det går fort när man är liten. Det är Två förvärv som, som får det här avtrycket. för att eh, Om du köper något som omsätter drygt 100 miljoner eh, så blir det mycket när du själv inte ens omsätter miljarden. Jag, jag tänker att det det är det Som är, som aktieinvesterare, långsiktigt, vill man ju ha mm. den här compounder-effekten. Ja. De här kallas ju också för compounder, och är de små har de ju större möjlighet att compounda. Ja. Men det är möjligt bara, Den är Nej, men Jag förstår jag... om de kan realisera. För jag tänker Det, det finns ju några sådana här nya, Seafire, Kreade mm. gick in i och Technion äger ju Spiltan, mm. investmentbolag sedan tidigare. Så det finns te ändå. Technion är ju också ju mindre, så ja. det är högre risk också. Det, det man... Jag ska komma ihåg också, de som, ju större de blir, du får en diversifiering mellan alla de här dotterbolagen. Så, så risken blir lägre. Det är samma som det för eh, Embracer. Ju större de blir, desto mindre risk att de påverkas hårt av att ett spel floppar. För då har de något annat spel som utvecklas väl. Eh, men, men om man tar täckningen då, då tror jag har lite mer en strategi att köpa sånt som ska eh, förbättras och som de ska fixa till. Eh, och har, eh, så det tycker jag är en lite risk, mer riskfylld strategi. Det ja. skulle inte förvåna mig att de, om de går mer mot att köpa kvalitet så småningom. Eh, en, och det är li, en sak som också är lite intressant att många av de här har ju börjat med att köpa sämre bolag billigt och med ambitionen att förbättra dem. Lifco gjorde det också det. Ah, okay. men, men de såg att det var svårt? Nej, men när de lyckades, förvisso för ganska bra, men du får en, det, det kräver mycket mer och när du ska skala verksamheten så orkar du inte, för du kan inte gräva i varje bolag på, på samma sätt, utan det, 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 det är mycket mer skalbart att köpa bolag som står och går på ett bra sätt redan nu. Ja, så kan de fokusera på nästa förvärv? Ja, precis. Så för, om vi ska summera ihop det lite. Då, för eh, Den som vill investera i sådana här serieförvärvare, vilka nyckeltal är bra att känna till? då? Det är eh, nettoskulden i relation till ebita. Ja. Eh, den är bra. Den inte, är den för hög, då förstår man ju att risken finns där att ny nyemission krävs eller på annat sätt. Ja, Då har de antagligen förvärvat lite för mycket närtid, så det kommande året så kanske de behöver konsolidera sin balansräkning lite. Ja. Så det blir inte samma fart. Och, och, och i, i tillväxten, eh, men också i aktien ofta, för det, det de brukar följa varandra lite grann. Ja. Så det är viktigt. Att, för industribolagen, så jag gillar att se på, på ebit i förhållande till rörelsekapitalet. Mm. Det tittar jag oft på alla industribolag i och för sig. Eh, för det är ett sätt att visa hur mycket kapital du binder i den dagliga verksamheten. Ja. Jag tror jag faktiskt pratade om det sist vi var här. Ja, det kanske jag var här. Ja. Men, men om du växer 10 organiskt, så har du en hög kapitalbindning så kommer det dra mycket cash. Just det äh, det men... där är ju lönsamhetsmått. Ja. Hur duktiga är de på att skapa kassaflöde mm. med bundet kapital eller ja. investerat kapital? Ja, precis. Så ebit i relation till rörelsekapitalet? Det är ett tal och sen så är, ebi, eh, eh, det är avka det avkastning är det på sysselsatt... Eh, nej, det, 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 det är ett annat mått. Ja, okay, ja, ja. Rörelsekapitalet, är inte alla som tittar på det på det sättet. Ah, okay, okay. Eh, det, det kommer... Bergman &ampampr koncernen har haft det som ett mått i, under alla år. Ja. Eh, för det är jätteviktigt om du är en, en handelsverksamhet, för ditt lager så oerhört viktigt för, för hur mycket kapital du binder. Ah, okay. en, en duktig handlare kan sälja bra vet, men, men ha ett hög, hög, högt snurr på lagret så får du bra kassaflöden. Och Sen kan jag tänka mig en bara allmän prismultipelvärdering är ju rimligt också att kika på. E ebit eller sådär. Ja, jag brukar titta på EV e ebita e -Bita. Eh, Det tycker jag är det bästa när man tar bort de här förvärvsrelaterade avskrivningarna. Ja. Så det är så jag värderar dem oftast. Jag gillar också free cash flow eh, yield. Då. Men om vi tar EV-EBITA. När börjar det bli lite dyrt i din bok? Om de nu köper bolag nere för 3-5-6-7 eh, i gånger ja. eh, rörelseresultatet. Ja. Vad, vad får de handlas på på börsen? För, som investerare vill man ju gärna se den där expansionen också. Ja visst, Nej, men, uh, uh, man, ska nog, man kommer nog inte få se så mycket multiplexpansion härifrån. Ja. Jag tycker egentligen är vi i bitar 20 är högt och de flesta nu är på. Är det kvalitet med, med bra track record så är det 25 eller högre för, för många. Ja. Uh, är du ett vitex så är det ännu högre för då är det mjukvar också som har en annan, får en annan multipel. Just det. Och på tal om vitex är ju Också intressant. Ah, yeah. Både, eh, Både Vitekel AQ och AQ de, de har ju båda varit fantastiska kursmässigt för aktieägare. AQ är lite mer konsoliderande de senaste åren, så där, men ändå är de inte särskilt stora. Alltså Vi pratar ju ett börsvärde på 10 miljarder mm. eller någonting sånt och har ju levererat flera tusen mm. procent över de senaste 10-15 åren. Mm. Är det tack vare... Vad är det som skapar den där aktieavkastningen? Är det Kombinationen av att de delar ut ganska mycket, så att de hela tiden inte blir för stora? Direktavkastningen är ju en jätteliten del av, av den totala avkastningen. Ah, okay. Avkastningen kommer från vinst till växt och sen hur mycket multiplen rör sig. Och, och går det tillbaka, Alla de här aktierna hade en multiplexpansion som började 2014. ungefär. Ah, okay. 2014, 2014 så värderade man de här förvärvande bolagen i, snittet, i snitt med börsen. Och Nu är det väl en premie på 25-30 procent kanske. Som jag tycker är fullt motiverad. För normalbolag normal på börsen kanske växer vinsten 8 per år och de här växer 15 plus. Mm. Så det är lätt värt den, den premien. Nej, det, det som driver det är, Det som ger de här fantastiska uppgångarna är ju när... Det beror lite på när man mäter. Men vissa de här har handlats på låga multiplar. Så då har du en multipel som har dubblats på en, på en vinst som har tredubblats. Då blir det, då blir det verkligen... Det är riktigt mumma. Ja. Men det som driver expansionen är ju att vinsten har gått. Så i slutändan, på lång sikt, så är nästan all, allt värde drivet av din, av bolags vinsttillväxt. Ja. För om du inte har drivit vinsten, då kommer inte multipeln bli högre än den var tidigare. För det, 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 det är ju det investerarna uppskattar. Just det. Värt att påminna sig om. Ja. Att det är vinst som skapar aktieägarvärde? Ja, det är det. Absolut. I slutändan. Och direktavkastningen, om man tar utdelningarna bara, för de flesta av de här bolagen är ju det är inte ens... Även om de delar ut hälften av vinsten så får du inte mer än 2 per år. Nej, okay. Så Det är klart, det hjälper till lite, men det är ju bättre tycker jag, att investera i sin egen verksamhet. Jag, jag, jag tänkte det med, mig också en... En tanke jag hade var att de hela tiden håller rätt kapitalbas mm. i bolagen. Att det som inte går att investera för att få 15% mm. avkastning på investerat kapital, skiftar de ut, växer inte eh, börsvärdet för mycket. Det, det växer fortfarande ändå ganska mm. mycket. Men, men så att man hela tiden... Det är lättare att växa från låga nominella tal. så att säga. Mm. Men det, ja, det kanske inte, det är en marginell påverkan låter det som, att den där utdelningseffekten. Ja, jag, jag, jag tror det. Ja. Det är vinst i slutändan och det deras vinst. förmåga att köpa bra kassaflöden mm. som skapar ännu mer vinst och sen fortsätta mm. det där bygget. Jo, jag tror nyckeln är, alla ska ju ha sin, en strategi som funkar för, för varje bolag såklart. Men gemensamt för många av de här som har lyckats riktigt bra, det är att de, de har kommit fram till, eller från början fokuserat på att köpa bolag som är bra från början. Men sen det vi inte betal, pratat så mycket om är att Trots det, så det är det jätteviktigt att inte överbetala. Ja. för, för eh, Om du eh, lyckas köpa det här bolaget som, som har 10 marginal omsätter 100 miljoner för fem gånger ebit, då, då kommer du lägga ut 50 miljoner. Men köper du det för tio gånger ebit, då lägger du ut 100 miljoner. Ja. Eh, det får dubbelt så lång tid att betala tillbaka. Ja, du får... Du, får, du kan för samma... För, för samma, om, du, om, om man bara tar ex, räkneexemplet igen med bolaget som omsätter en miljard mm. så du köper in 100 miljoner och, och adderar 10% på, på försäljningen och, och ebiten men betalar du P5 då kan du göra det till så då, så då kan du addera, för samma pengar kan du addera 20% vinsttillväxt jämfört med det bolaget som betalar P10 då kan du bara addera 10% vinsttillväxt för sen är kassaflödet slut så, rätt pris, helt klart. Men om pistol mot tinningen, Om du var tvungen till att välja kvalitet eller pris, då måste det ändå vara bra bolag i grunden. Hellre att det är 10 gånger ebit än att de köper 1 gånger ebit och så faller vinsten nästa år. Och så behöver de bara sitta där och mäcka i det. Där. Ja, alltså ett bolag som, som Framförallt om du köper förlustbolag så kan du aldrig köpa dem billigt nog. Ska jag säga. Men det, det, det är nog bättre att köpa ett halvbra bolag för en låg multipel än att köpa ett jättebra som du betalar P15 för istället. Okay, yeah. För, för, för det, det drar för mycket kassa, yeah. helt enkelt. Det är den rätt typ av kapitalallokering. Ja. Det är det de är duktiga på, kapitalallokering, absolut i slutändan. Mm. Du, Joni, jag tror att vi skulle kunna prata all evighet om företagsförvärvare. Ja. De är en intressant liten nisch på börsen, eh, har som modell att köpa andra bolag. Det låter ju helt briljant att de mm. kan öka vinsten med 15 per år. Men det är, ju det är ju inte organiskt, utan det är förvärvad mm. allt som oftast. Men lyckas de med det där, eh, så finns det ju en hel del framgångssager på mm. börsen har vi sett. Absolut. Eh, stort tack för att du kom tillbaka. hit till Och Vi kommer säkerligen göra fler eh, avsnitt framöver. Det ja. ser jag fram emot. Gärna det. Jättekul. Och Till er lyssnare, ni vet att vi är tillbaka igen nästa vecka. Vi hörs då. Ciao!